Claes Lauritsen, du jobbar ju med publika evenemang på Visit Linköping. Och nu är vi snart framme vid ett nytt år. Det händer mycket spännande nästa år här i Linköping. Men en stor, riktigt stor grej som har premiär här, det är ju faktiskt SM-veckan. Vad är det för något? Ja, SM-veckan är ju ett av de största evenemangen vi har gjort i Linköping. Och det är veckan efter midsommar 2022. Och det är över 30 idrotter som ska göra upp om sina SM-medaljer på en och samma vecka här i Linköping. Var någonstans i Linköping händer de här olika aktiviteterna? Jo, det som är så bra det är att inom en radie av ungefär 4 kilometer så avgörs alla de här tävlingarna. Vilket gör att det kommer bli väldigt smidigt för alla tävlande men också för publiken såklart. Det kommer vara i Vidingsjö, Smesta Ridsportcenter, Ryd för att nämna några. Och sen har vi några stora platser som är här på Stora torget där vi står nu. Där det kommer vara start och mål för Citybanan. Där man kommer cykla, åka rullskidor, ha orientering till exempel. Sen har vi Stångebro med Kinda kanal med alla vattensporter. Och ute på Stångebro så blir det bågskytte, gymnastik med mera. Så att det är väldigt komprimerat så att det ska bli bra för alla. Vad betyder det här för Linköping att få det här stora evenemanget? Jag tror det betyder mycket. Det betyder mycket för de lokala föreningarna som ska arrangera tävlingarna och som kanske får en möjlighet att marknadsföra sin idrott och få fler Linköpingsbor att röra lite på sig. Sen är det ett stort värde för besöksnäringen. Hotellen blir fulla under en vecka. Folk ska ut och äta på restaurang. Folk går och handlar och så vidare. Så det är jätteviktigt. Sen är det stort värde för Linköping som varumärke såklart. Sveriges Television sänder hundratals timmar direkt från Linköping under en vecka. Och det är klart att det blir mycket Linköping i TV-rutan, vilket naturligtvis är värt mycket.